över också att Norrköping faktiskt har gjort 7-0 mot Halmstad. Samtidigt som Örgryte har reducerat mot Vänersborg. Och titta här vad som händer. Govent Haidar går hela vägen och lyckas göra mål. Vilken skräll. Här har vi 1-0 för Degerfors. Fullständigt oväntat i denna massiva BP-press. Så gör ju BP ett riktigt misstag här. Det är målvakten Rasmus Emanuelsson och Kyle Convea som gör bort sig här. Titta på den passningen och Convea, han hinner inte riktigt på den. Govent Haidar är där och tar chansen när han får den. Och 1-0 för Degerfors. Hur är det möjligt? Ja, oerhört oväntat. Oerhört oväntat, men målet är ett faktum och Degerfors har tagit ledningen med 1-0 i den 69:e minuten. Govent Haidar. Och här då, här kommer svaret från Luca Polo. Det tar inte många sekunder innan Luca Polo gör 1-1 för Bromma pojkarna. Inlägget från Figueroa som har legat bakom väldigt mycket. Nu händer allting helt plötsligt. Och där träffar han rätt. Den reslige anfallaren. Ny för säsongen i Bromma pojkarna som är en målspruta av rang. Som också var väldigt bra mot Djurgården. Kolla här då, här kommer målet. Där har vi 2-1 till slut för BP. Ja, det har hängt i luften ett tag. Och det har känts som att det har varit väldigt, väldigt nära länge nu. Och till slut så får de utdelning. Och här ser vi situationen igen. Gustafsson. Brandeborn drar till. Kristoffer Brandeborn. 2-1 för BP. Ja, jag undrar jag om vi vinkar på nu för Degerfors. Kommer Figueroa på den sidan och där har vi också 3-1 och det är Gyökeres. Ja, jag var inne på det. Det här är en matchvinnartyp. Och det är en mycket, mycket duktig målskytt. Och här gör han 3-1 för BP. På det här viset inlägget från Figueroa och han möter med huvudet. Den här gången Gyökeres och det är helt tomt där inne nästan. Homogent spel som bygger på mycket bollinnehav. Precis som det alltid när det gäller Bromma pojkarna. Här är Gyökeres igen nu då. Ska han göra 4-1 också? Nej, det gör han inte, men det gör Polo. Så Luca Polo, två målskytt i matchen. Och 4-1 för Bromma pojkarna. Ja, det är de där två. Polo och Gyökeres. Och så har ju Brandeborn gjort ett mål också. Men Luca Polo, skyttekungen, gör mål igen. Ja, där blåser domaren av och vi konstaterar 4-1 för Bromma pojkarna mot Degerfors och Bromma pojkarna avancerar till kvartsfinal i Svenska Cupen. Därmed lämnar vi Stora Valla. Vi ska vidare till annat håll.